Emma, har vi framför oss? Jag heter Jennifer, jag är 13 år gammal och jag bor i Skövde i Hentorp. Skövde? Ah! Och vad gör man i Skövde? Vad är det för intressen i Skövde? Sjunga. Sjunga? Okej. Okay. Har du någon favorit, liksom, artist eller så? Ja, Celine Dion. Celine Dion. Wow! Ah! Och jag antar då att du ska sjunga idag på scen. Varsågod, Jennifer. Tack så jättemycket. The whispers in the morning, the love to me and time. Your voice is what and love that I've could not forsake. Förstå vad du nyss stod och gjorde. Alltså det, vart kommer den här rösten ifrån? Alltså det, är den svårt för dig att göra det här? Nej. Nej, det är det som är så himla sjukt. Herregud. Vilken otrolig audition. Det här var så himla himla fint. Vad tycker ni andra? Helena, vad tycker du? Nej, det är en fantastisk audition och du är ju en makalös sångerska. En fråga, jag har bara, sjunger du alltid Celine Dion-låtar? Jag sjunger ju till Celine Dion, jag sjunger till andra artister också. Du gör det? Ja. Mm. Det är underbart bra tycker jag. Men jag tycker att det där är så viktigt med såna där musikaliska förebilder. Och nästa steg blir ju då att hitta dig själv. Men det är ju väldigt, väldigt spännande då att se vad kommer nästa steg bli. Nu har du har överbemästrat din lärare. Vad ska du ta vägen då? Det känns väldigt spännande tycker jag. Otroligt. David? Hur gammal var du, sa du? Jag är 13. 13, det är helt obegripligt. Att du, alltså, det låter ju, alltså, du har ju sån mognad. Ja, det är bara att gratulera. Det är ett fantastiskt framträdande. Verkligen. Vi ska ta och rösta, såklart de där. Viktor, vad säger du? Ja, jag tycker det ska bli jättespännande att se var du kommer hamna nu. Den här talangen bor i dig. Den har alltid bott i dig, den kommer alltid bo i dig. Så att du är fri att göra precis vad du vill och det vill jag uppleva så jag säger ja. David? Ja, det är ett sånt här tillfälle där man inte behöver tänka alls utan man bara säger ja.
Tack så mycket. Och ja, det är självklart att jag kommer rösta ja, för att du är en fullständig fantastisk begåvning. Jag tycker, Jennifer, att du är helt fantastisk. Du sjunger på ett sätt som är... Man ska inte kunna göra det när man är 13. För mig, det är ingen snack om saken. Det är ett självklart ja från min sida också. Jag firar ja, Jennifer. Stort grattis! Tack så jättemycket! Gud vad du var duktig. Är det okej? Ja. Ja, vad känner du då? Det var roligt. Ja. Ja, men du är otroligt duktig på att sjunga. Tack så jättemycket. Ja. Hur kändes det här då? Att träffa juryn? Det kändes bra. Ja. Tror du att det blir en semifinal nu då? Det vet jag inte. Hur ska vi välja bland detta? Det blir väldigt svårt. Nej, jag vet inte.